fick jag det. Vart är vi på väg nu då? GSB. Har du ont i magen? Nej. Så du är cool? Ja. För du vet, om man har ont... Klart jag inte har ont i magen. Nej, jag sitter bredvid den här stegen. Ah! Nej, det var bussen, ett ägg. Ett jävla nöthuvud. Du ser ut som nöt. Fan, jag håller fel. Vad har du lampan på? Men det har... Oj. Jag kissar nästan på mig.